Gott nytt år önskar skidsnacksredaktionen direkt ifrån ett soligt länsride, och det är dags att summera den sista dagen här. Etapp 3 är körd av Tour de Ski. Och där fick vi se härliga insatser från de svenska herrarna. Fick en liten applåd där uppe nu kanske. Hellner, Daniel Rickardsson och gänget. Framförallt fokuserar vi väl på Rickardsson, andra bästa åktid idag. Marcus Hellner på en 10:e plats. Och en Kalle Halvarsson som sa att kroppen känns bättre än den tidigare gjort under touren. Det var väl på tiden där, att det vände lite grann. Och Rickardsson var ju den som åkte allra snabbast. Som man ofta kan slå till i såna här typer av jaktstartslopp. Det har inte förr i tiden att han har åkt extremt snabbt när det är just såna här typer av lopp. Men det jag är faktiskt mest nyfiken på och glad att se, det är ändå Marcus Hellner. Han ligger väldigt bra till. Det handlar om att överleva klassiska sprinten nu i Oberstdorf på, vad blir det, onsdag va? På ett bra sätt. Då har han ett slagläge. Och han står ju till mig själv och pratar och sneglar lite mot pallen totalt. Och det känns kul, för då vet man att Marcus Hellner känner sig kalasform. Och hur viktigt var det då för det svenska laget, tror du, och framförallt de svenska herrarna, att de fortsätter applådera där uppe? Att de får det här kvittot att visa, för det har varit en hel del kritik under säsongsinledningen mot just de svenska herrarna. Ja, men exakt. Vi behövde det här. Först Anna Haag igår, jätteskönt. Och nu så visar herrarna också att de är med och slåss om det här. Alltså, Rickardsson, jag blir så glad. Näst snabb, det är fantastiskt. Och sen, som Thomas säger, det är ju Hellner vi har hoppats på i totalen. Kalle Halvarsson, han var ju bättre, men han var fortfarande inte bra. Han har ont i magen, man försöker acceptera det bara. När Thomas rycker lite så i jackan, vet man att han vill säga någonting. Ja, men jag tycker att det är lätt att man blir kanske negativ, speciellt om man är hemma och kollar resultatlistan. Ja, men svenska herrarna är 15, 17, 10 och så är det inte så bra. Men alltså, det finns ju de som faktiskt har det värre, och ibland är det till med Norge. Alltså, titta hur det ser ut nu i Tour de Ski. När du tittar namnen, Finnhågen Krog, Didrik Tönset, Sju Röte, alla rutinerade, tunga mästerskapstitlar och världscupsegrar och så vidare. Ingen av dem är topp 40 i Tour de Ski. Norge har problem på ett sätt som är egentligen värre än Sveriges, tycker jag. Hur dåligt är det? Ja, det är ju otroligt dåligt med tanke på vilka namn det är, tycker jag. Och samtidigt sitter ju då Petter Nordrud där hemma och lite grann skulle jag säga. Ja, de har ju ett bra sparkapital där i och för sig. Ja, det var dagens leende, men Thomas avslutar med att vara lite arg, vilket passar bra, för nu är det dags för dagens svartöga. Dagens svartöga, det riktar vi faktiskt till flera åkare och framförallt en som vi ska återkomma till om en liten stund. Men först och främst, det är ju väldigt många stjärnor som har valt att inte ens åka hit till Tour de Ski, och idag fick vi ytterligare ett avhopp. Astrid Uhrenholt Jakobsen väljer att åka hem. Det känns som att den här färgstarka uppställningen här som man hade velat ha, den blir blekare och blekare. Ja, det känns lite tråkigt. Astrid, hon är i ganska bra form, hon har inga större problem sådär, men hon känner bara att det bästa för mig just nu är att åka hem och träna på hemma. Och man får ju acceptera det, att hon vill ladda på bästa sätt inför OS. Men det blir ju tråkigt i de här diskussionerna hela tiden nu. Man frågar folk, ska du åka hem eller ska du stanna? Mm. Man börjar själv känna, ska jag åka hem eller ska jag stanna? Liksom. Åka hem. Men det är många som är kvar här i alla fall. Ja, men en som faktiskt kan tänka sig att lämna, faktiskt inte ens är säker på att hon kommer köra hela touren. Det är den som leder hela tjottaballongen. Ingvild Flyst Öxberg, vad håller hon på med? Ja, exakt. Men vi stod ju och intervjuade henne när hon säger det. Och verkligen trycker på det, att hon inte alls är säker på om hon fortsätter. Mm. Och ja, jag förstår ju om det blir konstigt för sporten om jag som leder åker hem. Ja, det blir jävligt konstigt för sporten. Jag tycker man blir provocerad av att stå där. Så det är ju miljontals tv-tittare faktiskt som följer den här otroligt läckert upplagda tävlingen. Vi åker ner, mycket folk här idag. Extremt mycket folk här idag också. Och så sen den som leder till och med säger, men jag kanske åker hem och vila. Och det som är lite märkligt är att det handlar om Sverige och Norge. Ryssar här, mangrant, amerikaner, amerikansk och schweizare. Alla kör med sina bästa fullt ut, inga planer på att bryta eller någonting. Men då här uppe i Norden, då sitter vi här, det blir lite jobbigt med det. Lite mesigt. Ja, lite mesigt. Ja. Jag tycker det. Och det är otroligt synd för sporten, för det här är det bästa skyltfönstret utanför mästerskap som finns för en ganska liten och tynande sport som inte så många bryr sig om. Mm. Då ska man nog tänka ett steg till, ett större perspektiv. Man måste ändå få stopp på det, annars dör ju Tour de Ski svältdöden. Mm. Stanna, säger vi till alla som är här. Åk inte hem. Och så går vi vidare till nästa grej. Ja, dagens snackis, den handlar om Dario Colonia som faktiskt vann idag.
underbart. Vilken insats av honom. Körde ifrån Sergej Yusugov, fick vinna storstilat inför hemmapubliken. Wow, vilken stämning. Vilket tryck. Alltså, vi sa ju det när vi gick upp dit till herrloppet. Det här känns som ett mästerskap. Alltså, Svetlana gick bananas där. Och när kolonien kom här i backarna här bakom och in med den publikhaven, det bara, åh, super Dario. Det var riktigt kul faktiskt. Det är sällan det är sån härlig stämning och så superväder också. Ja. Underbart. Men grejen, jag plockar fram den här snacksen för någonting som jag stör mig väldigt mycket på. Kring Dario Colonias anhängare. Han har ju en fanclub som alltid ska ha med sig stora bjällror. Otroligt stora bjällror. De är liksom en meter långa. De står och klungar på dem hela tiden så det låter. Och det låter så otroligt mycket. Otroligt irriterande. Och som Dario själv sa efter segern idag. Ja, det är never stop. Ja. Och det är ju det som är grejen. De slutar ju aldrig att låta. Det är ju så otroligt störigt. Alltså gå runt med huvudvärk dagen efter liksom. Alltså de borde klockorna, alltså jag är ju för att åkare har supportrar, givetvis, de ska ju få vara här och stötta, men klockorna, de borde portas bort med skiten. De borde förbjudas, aldrig mer. Du håller med mig? Nej, men det är ju bara att du åker hem. Du och flugan, ni kan dra om det är problem. Jag vet inte, det var ju tusentals människor som bara njöt av det här. Det är ju kul, det är en snackis, drar upp stämningen här. Alla älskar det, folkfest, bjällror. Grymt. Och du står här och gnäller i ditt lilla tv-program. Jag tycker att det är tråkigt. Jag tycker vi ska vara glada över att de är här. Och det var ingen igår som gnällde över skidglasögon. De kan se lite töntiga ut och så. Du är alltid glad. Nej, men de... Så. Ja. Och därmed så avslutar vi skitsnack. Härligt Ludde, du får komma tillbaka med bättre argument. Och så siktar vi framåt. Nu är det slut här i Lenzerheide. Tre etapper körda. Vi drar vidare till hellregnet i södra Tyskland. Oberstdorf, där är det sprint på onsdagen. Tävlingsfritt imorgon. Men skitsnack fortsätter. Häng med på Expressen TV.